Hallå med folk, välkomna till en ny video. Idag befinner vi oss i... Vad fan är vi? Vi är typ förbi Gamla stan, vi är snart på väg till Kungsgården, eller vi är typ där. Och vi ska till Stockholm Burgerfest 2017. Och det är typ någon... Ja, det är John. Förklara. Det är så här burgarfest typ såhär. Alltså det är bara... Ja. Så här restauranger kommer dit, länge burgar, de har såhär food trucks typ och liknande. Och det är tydligen en gång om året, och första gången var förra året. Och det ska tydligen vara bättre i år. Och dagen är idag, och det är 27 grader varmt. Nu är det dock lite molnigt, det är fan skönt. För vi har bränt oss allihopa, så det är nice, det är lite mål. Skitsamma, vi ska dra dit, köpa lite burgare och ta med på en video. Och det kommer bli skitnice, så nu kör vi. Just det, jag glömde nämna det, det är tydligen den internationella hamburgardagen då. Eller burgardagen eller vad fan det är. Så det är typ därför de har det och därför vi drar dit. Vi är fett taggade på burgare. Det är kö här, så vi väntar. Vad som händer, vi har beställt ett... Tre burgare, du ska en, jag ska två, han beställer två. Så vi kollar på det någonting och hänga i granen, så att säga. De heter så olika namn överallt. Så jag vet inte fan vad det är för burgare egentligen. Men det är alla fem tre olika jag har. Där är mina. Det är bara kräma en. De kostar 100 kronor styck. Okej, det här är vilken då? Silverlöken är klassiken, det där är inte klassiken. Det är Barrett. Ja. Mycket kärlek kanske jag. Är det? Vad tycker du? Verkligen saftig. Ja, jävligt saftig. Det är man känner baconfettet. Det är mycket fett liksom. Ja. Det är ungefär medium på köttet. Medium. Bra liksom. Chili, avokado. Och nu menar bacon. Vi inte medium i rating, nu menar vi medium rare. Medium rare, alltså köttet. Ja. Ja. Jag skulle kunna klämma många såna här. Alldeles för många. Ja, blå sälta från baconen. Ja. Lite rökighet. Ja. Det vill jag också käka. Hejdå! Det blir dags för en klassiker. Nu kör vi. Ja. Det var mer vanlig hamburgarsmaken här. Så man ska... Ja. Ja, det är hamburgaren. Den är godare. Ja, absolut. Men det var mer... Jag tror den andra var godare. Det här var mer, det smakar bara som en vanlig hamburgare, fast kvaller liksom. Ja grabbar, vad ratar vi? Ja men det är fan 10 av 10 ändå, alltså den första burgaren var sjukt nice. Samen kanske fick det låta som att den andra burgaren han käkade inte var så god. Men alltså, det var sån jävla kvalitet i alla råvaror. Ja, men det var för att den första han käkade, den var svingod. Så det kanske liksom varit sämre om man jämför med ja, alltså, det var så höga förväntningar. Den första får absolut en 10 av 10. Den andra får typ en 8 typ. Åh jävlar! Vänta, det är inte ju det här igen. Oh my god! Han får en... Åh... Jag bara, det är rast i min kropp alltså. På vägen hit så snackade jag om den där bilen, att min kompis hade sett den i Tyresö. Och nu var den här. Alltså, och så, han körde vad fan är oddsen egentligen? Han körde in i kanten här och så här kolfiber, vad heter det? Rim. Ja men vad fan. Ja, fronten. Mm. Det liksom, det var skrapa, han bara sitter där som ingenting. Alltså det gjorde ju ont i hjärtat. Ja. Jag bara, det är den alltid snackade om. Ja, men hur många kromar det P1 finns det? Ja, typ. Ja, om du som har den där bilen kollar på den här videon, jag är ledsen alltså. All right, så nu ska vi försöka hitta en hemköp och sen köpa lite Nocco. Ja, vi är törstiga som fan, jag är pissnödig också, men skitsamma. Sen ska du pumpa lite, back. Eller, det körde du igår. Jag ska köra chest. Vad fan. Tuttar! Ja. Så du kan också köra chest, du körde ju chest i onsdags. Ja, och sen att jag gymmat sen dess. Men kör tuttar med mig då. Nej, jag måste köra back, John. Jag måste köra back. Jag kör rygg, mage och sen ska jag ha lite Noccos på det. Godis. Ja.
Men jag skulle precis knäppa den, vad fan. Åh, oh, fy fan. Fan vad gott. Fy fan vad gott. Helt otroligt. Vad har vi gjort, grabbar? Vi har degat. I typ en timme. Ja, vi har bara suttit och chillat. Suttit och snackat. Samuel har lagt upp en bild på Instagram, gilla. Mm, in och like. Mm. Han har också lagt upp en bild på Instagram, gilla. Ja. Du med? Gilla, nej. Men följ med ändå, Alpstig. Okej, vi skulle dra gymmat för typ en timme sen. Okej, okay, även det, men... vi köpte två nockos, jag gjorde det, men koffeinet har typ försvunnit nu, så jag köpte en till, Celsius. Och den hade ingen kolsyra, så... Dislike. Ja, dislike på den. Nu ska jag och John i alla fall dra gymma på satt styrplan. Vi kör i bröst. Sampa ändrat tills han ska köra tuttar nu. Ja, jag ska göra det. Han sa tidigare att han ska köra back, men jag övertalade honom. Ja. Så det blir tuttar. Yes! Men vi går upp 100 då. Ska jag göra det? Ja, vi går upp 100. 90 pannor, nu kör vi. Är det bra? Jag har varit lite så surprised när vi hoppar från 70 till 90. Ja, var det så skillnad? Jag tänkte liksom inte att det skulle vara så tungt. Nej. Det var bara första jag bara, fan det var lite tungt liksom. Ja. Lite KG, gick bra. Vi rör oss mot hundarna. Den har du. Jag bara känner hur ländryggen börjar krampa. Jag bara ser gråt. Okej, så nu har vi typ kört lite halvt, alltså tungt. Och då, nu går vi ner till kanske 80 typ. Ja, får lite pump. Precis. Så här kontakt liksom. Ja, sen går vi över till snedbänken här. Och sen avslutar med lite flysta kanske, någonting. Ja, det är perfekt alltså. Och sen ska vi köra mage i slutet. Ja, fan mage. Ja. Känns det? Det är bra. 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 Ja, hej, hej. All right, vi har gått över till snedbänken så, och vi har 70 kg här och vi har kört bänk typ ganska många set, så där kan bli tufft. Det blir typ 2-3 reps. Ja, ja, det blir tufft. Men yes, nu kör vi. Kör. Kom. Ja då, kom här nu. En till om. Oh, jag bettar fan jätta pissar på det. Alltså du? Jag sa på det. Ja, jag vet. Alltså när du tar lite av den. Ja. Släpp det. Jag såg det bara flaggt. Jag tänkte såhär. Jag var alldeles för lång tid. Jag kör. Åh, den är ju enkel. Easy. Jag känner till och med. Fy fan. Han känner. Wow! Jag bara, direkt när jag såg, jag bara, varför såg jag såhär? Ja, så det där var ju lite XD. Det är så... det är fan det roligaste jag sett alltså. Alltså... skämta inte med varandra. Nej, under sätten. Nej, dra inte jokes. Ja, det är någonting jävligt viktigt jag har lärt mig under min... Du tappar all kraft. Alltså, ja. Seriöst, all kraft. Ja. Ni... det är, alltså, det värsta, jag vet inte om ni såg, men alltså... stången är ju liksom där, och jag står ju där, så jag når ju fan knappt, jag är ju kort. Så jag bara... så jag får stå såhär bicep curl. Och det är ju 70 kilo, det är inte såhär 10 eller nej, verkligen. Det tog fan i magen. Jag tog in i magen som fan. Börjar köra magen sen då. Nu är det dags för cable flies, och vi börjar ovanifrån. Så det här är riktigt jävla skönt att köra sig i slutet av bröstpasset för att liksom pumpa ut. Och bara liksom, vad ska man säga, stretcha ut, eller typ såhär. Man får bra kontakt. Ja. Man kör, vi kör ju ganska liksom... lite tyngre på de tidigare övningarna, men här kan man bara köra lätt. Bara för pumpa ut bara. Och ha liksom riktigt bra form så man får så här skön känsla i tuttarna. Ja, precis. Lite bättre pump. Ja. Så vi kör.
två till Cecilia på här uppe. Sen kör vi den nerifrån och kör upp så. 3-4 set. Mm. Sen är vi nog klara med chest, va? Det är nice. Då är vi magen. När man kör uppifrån och ner så tar du mer på undertuttarna. Ja, precis. Och när man kör nerifrån och upp så tar du lite mer på ovansidan. Jag trodde det var tvärtom förut. Ja, jag vet, jag trodde också det. Ja, tog mig typ ett år att lära mig. Ja, men så det är bra. Ja, kör vi. Ja. Jobba på övertuttarna. Precis. Få lite höjd. Och här pallar man inte lika mycket vikt så... Jag sänker lite. Precis. All right. Nu är vi kvar med bröst. Och nu ska vi köra magen. John vill inte köra magen. Fan är lat. Magen är så jävla hackigt. Nu ska jag köra min magrutin. De stänger om en kvart typ, så måste jag skynda oss. Men vi vill köra snabbt. Först börjar vi här. Kan du backa lite då? Mm, jag backar. Jag tror jag är överviktig för den här övningen. Faktiskt, jag är ledsen. Telefonen ringer. Vad fan är svårare då? Men jag håller ju i kameran. Okej. Jag brukar köra upp tre som det har sett. Och sen brukar jag köra på en bänk. Här i tonnätet. Den där är jävligt jobbig, som du sa. Om ni inte har gymmat så mycket, om ni är ganska nybörjare, då kan den här övningen vara jävligt jobbig och svår. Då rekommenderar jag att köra den där. Den där körde jag hela första året. Den där är jävligt bra. Var det bra eller? Ja. Den körde jag typ hela första året när jag började gymma. Och den bygger upp jävligt mycket styrka i magen. Sen när ni typ pallar köra, kör den där då. För den är jävligt mycket bättre. Eller inte jävligt mycket bättre, men den... Det är bättre, men det kan vara svår i början liksom, om man inte, om man inte har liksom, tränat så mycket innan. Så, det är andra övningen vi kör då. Och jag kör allt utan att vila liksom. Det kallas för crossfit också. Stanna här ibland. Sakta ner. Spänn magen hela tiden. Viktigt att spänna magen hela tiden när jag kör magövningar, annars känner man typ ingenting. Jag brukar köra det här också. Ja, om det finns mindre 10 kör det. Eller typ 5 eller vad ni vill köra. Man kan köra utan vikt också. Helst kör den på matta, men det finns ingen matta här. Så vi kör den nu här bara. Har ni här? Spänn magen. Nu börjar man känna rejält alltså. Sen bara typ så här, om jag vill vila lite, då vilar jag inte. Det här är min vila, då kör jag typ sån här. Det är inte så jättejobbigt, men känns ändå lite i magen. Jag brukar köra en runddans 3 gånger. Så nu kör jag där igen, och så kör jag den här uppe i benen igen, och så kör jag den här igen. Och istället för att köra den här ibland, så brukar jag köra typ sån här då. Vilket varierar, men den här skjuter upp benen och den där. Det är alltid, de två är alltid de jag kör hela tiden, för det är den bästa. Så nu ska jag köra med 2 gånger igen. Och sen är vi klara helt enkelt. Så, vi kan ju strunta i filmen jag kunde ha visat. Ja. Så, vi syns när vi är klara. Kommer pass 1, vad tycker du? Det är fan jävligt bra pass. Ja. Förutom att jag körde då inte mage. Det var jävligt nice. Så,
Och jävlar min tröja, kolla. Uppe här typ. Man har så lite pump, man blir typ. Bra kött alltså. Ja, det är bra, det är bra. Det är jävligt bra. Och jävlar så här urringar ni va. Ja. Är det bra? Vi visar lite tits liksom. De har typ stängt, de väntar på oss. Ja, de väntar på oss. Så nu taggar vi. Ja.